Ja, då kör vi en unboxing på Coolo Bears YouTube-kanal. Jag har kanalen för ölnördar. Jag har köpt lite bira helt enkelt. Och faktiskt cider, fast de köpte jag förra veckan. Men jag tar med dem också på den här unboxingen. Och det är maj månads unboxing. Och till den ska vi ju dricka en bira. Och det blir ju en Stigbergets. Och det här är en Stigbergets American Pale Ale. Jag la till den på beställningen faktiskt. Jag har ju druckit den förut, så att det finns en gammal recension från 2020. Så att det var ju många år sedan. Så att det var länge sedan jag drack den här. Och bäst före datumet är 12.04.2024. Så den här tappades. Det står datumen där uppe då. 12.04.2023. Och idag är ju 13 maj. När jag spelar in den här. Så en månad gammal knappt. Det är trevligt, jättetrevligt. Och de brukar släppa den här då. Den här innehåller, jag för mig att den innehåller amarillo och citra. Så att ni vet. Så kan börja med att hälla upp den här jäveln. Och se vad som händer. Uff, ser jävla fin ut alltså. Ser gott ut. Den kostar 28,90 på Systembolaget. Doftar jättetrevligt. Fruktigt som satan. Fruktigt som satan. Det står Amarillo Citra. Jo, men det står ju det, Amarillo Citra. 5,2%. Så American Pale Ale. Då står det längst ner där. Amarillo Citra. Så det står ju. Inga konstigheter. Vi lägger den där. Och så här ser biran ut. Jag har ju gett den en 4 tidigare på min kanal. Men det var för 3 år sedan. Vi får se om jag fortfarande håller mig på en 4. Den doftar ju väldigt trevligt. Ett finger på skumkronan. Tar du doftar? Doftar färskt. Den doftar mosaikig. Den doftar nybryggt. Den doftar som att man har bryggt den hemma. Så här hemmabryggare som är riktigt duktig. För de får till den här när man torrhumlar. Ni vet när man torrhumlar, ni som har bryggt öl. När man torrhumlar ölen. Det är den här doften. Det är så här friskt, det är maltigt, det är vete, det är så här humlen bara stiger liksom. Den är apelsinig, passionsfruktig. Persika. Riktigt trevligt, vi dyker in. Skål! Den är dunder. Okej, den är ju 5,2% i öl. Så det får ni ju tänka på när ni dricker den här. Den är 5,2% öl. Så att den har ju lättare kropp. Den här har ju ganska mycket kolsyra känner jag också. Men det här är ju en amerikansk pale ale. Så då snackar vi, den har en bett i bäskan. Tillsammans med bra mycket frukt. Den är riktigt så här Stigbergets fruktig. Så här apelsinig, ananasig, lite mangoig. Tallbäska, kraftig bäska, bra bäska. Den slinker ner riktigt bra. Jag gör så här. Det här är en toppenöl. 5,2%. Jag håller kvar vid betyget. Det är definitivt en Coolo Bear Approved fortfarande. En 4 utav 5. Definitivt. Då så. Då ska vi se vad vi har för bira. Det var ju den här då. Kan vi lägga där. Vi kan börja med flaskorna som jag har. Det här är en tråkig cider. Har ingen aning om hur den här kommer smaka. Det är Cidre Le Custard. Ni som ser där. En fransk cider. Jag ska ju testa dem också. Så jag lägger den här bak. Vi tar en till cider. Tosterup. Jag testade deras 3-6. Nu vill jag testa deras 5%iga cider. Tosterup. Så ser den ut. Jag gillade den här starkt. Den här gjorde så här att jag vill köpa och testa mer cider. Men hittills har ciderna varit så där 3,5, 3,75. Jag har inte vågat. Men tosterupen var bäst. Den var en 4,5 på den. Så den blir riktigt nice. Mera cider. Jag tror att vi har den här Pilton. Det är en Somerset Kved cider. Så den är väl lagrad i någon skit. Fat, jag vet inte. Men den är brittisk i alla fall. Så att jag vill ju testa en brittisk cider också.
Så, det var alla cider som jag hade. Nu kör vi lite på öl. Hittade den här på Lidl, så jag tar med den också. Det är en Session Hazy IPA. Och den är från Lidl då, så den är folköl. På 3,3%. Make tiny changes to earth. Så heter den. Vad har vi mer? Jag kan ta nästa också. Det här är egentligen öl som jag köpte förra veckan, men de kommer med för att jag har inte visat upp dem. Det här är Puhaste. Det är en Imperial Stout på 11%. Puhaste, jag har för mig att de var från Estland. De gör sjukt bra Imperial Stouts. Papua New Guinea Coffee är i den. Den heter Tumain. Så att ni vet. Där är den. Då så, då går vi till biran. Jag har ju en stor kartong här, jag bara räcker ner handen här och ser vad vi får. Vi fick en grym direkt, det är en Apex Brewing Company, Stigbergets, och Apex har gjort en collab. Så det är ju inte dåligt om man säger så, det kan ju inte gå fel när man har två Sveriges bästa bryggerier som brygger bästa naperna i Sverige. Jag tänkte när de går ihop och gör en öl, en dipa dessutom, så kan det inte bli fel. Jag kan lägga den där borta för den är tråkig. Den här är också tråkig, så vi lägger den där. Den här är också så där tråkig, så att vi lägger den där för den är topp tycker jag. Det är en toppöl. Så där, tar vi nästa. Så här ser kartongen ut, ni som undrar. Så att det är bara en vanlig kartongis. Så där. Sådär. Ska vi se här. Men vi gör så här. Vi tar kartongen och så lägger vi den här nere bredvid mig. Nästa öl. Apex Brewing Company. Och den heter Tulkandra IPA. Tulkandra IPA. Och det är ju en Apex. Så vi lägger den här också. Eftersom att de är... De är grymma. Vad har vi här då? Det är Hopheads 3. Vi har kört Hopheads 1, vi har kört Hopheads 2 och nu kör vi Hopheads 3 och den ska innehålla bara Simcoe. Och Simcoe är den öl, humlen, som jag tycker minst om. Men eftersom att de här ölen har varit så söta hela tiden, så kan jag tänka mig att Simcoen kanske blir riktigt dunder. För Simcoen kan ta fram mycket grönhet, grön humle smak, och det har behövts i dessa ölen, för de har varit så söta, så man kan få till den här humlen maxad. Citran kan vara den. Så det ska bli kul att testa den. Jävligt kul. Då tar vi nästa. En till Apex. Det är bara dunderbira här. Jag har köpt mycket dunderbira den här månaden. Jag tänkte säga, jag har inte så mycket pengar. Inflationen är åt helvete. Så att Simba blev skadad. Lilla Simbo, han blev skadad. Han fick operera sig. Ja, lilla gubben. Fick operera sig, så det var ju inte kul. Så, kan vi lägga den där. Eftersom att jag är ju Apex. En Apex, en liten apa. En till stor burk. Fermenterarnas, tror jag. Jo, det är det. New England Deepa Blooming. Och som sagt, Fermenterarnas har så jävla nice burkar, tycker jag. Det är bara klockrent. De har verkligen lyckats med konsten på de här. Och det känns som en tatuering liksom. Riktigt nice. Blooming. Sådär. Kan man ta en klunk här då. Ser riktigt fin ut. Jävligt ljus. Bra som första öl om man vill ha en bra bett i bäskan. Alltså. Det här är en riktigt nice öl. En amerikansk pale ale. Men nästan som en amerikansk IPA. Den har mycket vete också, mycket vetebas. Så den är inte så övermaltig, så söt, så att den är mer veteaktig. Den har malt, men den har mycket vete. Så att den gör ju så att den inte blir så söt. Men den blir fortfarande jävligt fruktig, för att humlesorten i den här gör den så jävla fruktig. Riktigt jävla nice alltså. Riktigt jävla nice. Och jag har ju köpt jävligt många stora burkar för att jag tycker det är mycket najsare.
Oj, nu fick jag in blodapelsin också i Amarillon här. Amarillo är kända för att mycket blodapelsin. Det fick jag in här nu på den här. Nu känner jag blodapelsinen. Så den utvecklas medan man dricker. Det är nice. Det här är Dugges. This is Meteor. Det är en halv liter. Jag har försökt beställa många stora burkar. De här har inte jag beställt i den här sortimentet. Utan jag har försökt beställa stora burkar. För jag pallar inte med små burkar. För när jag gör review, jag vill ha mycket öl. För att när jag gjort klart med review, jag vill ändå ha lite öl kvar i glaset. Annars jag sveper den bara. Så att ni vet. Ja. Jag vet inte hur jag ska göra det här. Men... kanske man kan göra någonting sånt här då, kanske. Så det blir kanske lite... hur ser det ut i kameran? Ser det okej ut i kameran? Ja då, det ser ut okej i kameran. Sådär, sådär. Vi har inte så här jättemånga, jag har tagit ut typ 15 öl eller någonting sånt där. Nice. Skulle ni sätta på henne? Den har tuttar i alla fall, den är grön. Outlander. Skulle ni sätta på henne? Tummen upp ni så skulle ni sätta på henne. Tummen upp. Tummen ner som inte vill sätta på henne, då tummen ner. Kör tummen ner då. Ja men varför inte? Va? Grönt är skönt. Va? Outlander. Fermenterarnas. Nice. Så, nice. Jag gillar deras tatueringsburkar. De är nice. Death Wish Deepa. Och det är Spike. Också Spike Dunderbryggeri i Göteborg. Alltså, det är... alltså ni ser, det är typ Göteborg. Alltså det är lite Göteborg här. Sponsra Göteborg. Men det är de som gör bäst öl. Vad ska jag säga? De gör bäst öl. Just det. Inte så många öl kvar här. Popels, Northern Lights, Napa. Popels, typ aktieägar-ägt idag. Jag tycker att de är väl en så här 3,5 betyg bryggeri. Jag hoppas inte de blir som typ Brewdog. När de ägdes utav aktieägare. De tänkte bara vinst. Hur ska vi göra mest vinst? Men man märker på Popels också, det är så här... de sparar in på så här vete och kornmalt och sådär. De försöker göra en jättebra öl, men de gör en sån nej, nu räcker det. För de tänker vi tjänar inte på det om vi lägger in mer, för den blir inte så jättemycket godare. Men vi som experter, vi vill ha den här. Jo, vi vill ha den där lilla extra. Men de gör inte det. Men de gör ändå bra öl. Det är det, de gör fortfarande bra öl. Så att, det är klart man ska testa en Popels. Vad är det här för någonting? Vad fuck är det här? Den här. Jaha, jag har beställt den här. Ja, jag tänkte fan, nu har de packat fel, de här jävla fitterna. Det är Dugges. Dugges någon lager, Dugges. Fan, det ser verkligen ut som är stor stark. Nice. 50 centiliter starköl. Kältalager, pilsner, nordtysk stil. Simba, vi vet att du inte gillar att ligga i solen, men ändå så är du i solen. Min hund gillar, alltså... Simba älskar att ligga i solen, men han tål inte solen. Så jag får göra den här revion fortsatt så jag kan bära ut honom snart. Storm, dubbel nejpa. Det här är väl enda bryggeriet för den här maj månad som inte har. Som är helt så här okänt bryggeri. Så här minibryggeri. Och den heter Bryggverket. Men den är stor L på. Och den heter Storm, dubbel nejpa. Jag såg att den hade fått bra betyg. Men inte många incheckningar på Untappd. Så att jag ville definitivt testa den. Så gör vi. Två kvar. Sunny Dispersion. Extra Pale Ale. Från Sunny Dispersion. Från Hylli Bryggeri. Bryggeriet Hylli. Hylli är väl bra bryggeri, eller? Jag har för mig att Hylli gör bra öl. Det är därför jag köper dem. Så. Och så sista. Och det vart en liten jävel. Det var bara för att det var nya Carnegies. Jag måste ju testa nya Carnegies. Nya. Det är en Edison Old School West Coast IPA med Columbus Cask Ale och vad står det? Amarillo. Så att det är klart jag måste testa nya Carnegie. Alltså det är också så aktieägar act. Men jag tycker ändå de gör bra öl. Alltså de gör bra öl. Alltså, visst de tänker på pengar och sådär, men de gör stabil öl. Stabil jävel öl. Det var sista ölen. Så. Blir inte mer än så. Och så har vi sidor och sånt där här också. Ja.
var allt för mig. Tack för att ni tittade och ha det bra där hemma. Den här får som sagt betygmässigt fortfarande, jag håller mig på en 4, men nästan så att jag skulle kunna lägga en höjning på den. Den är ju lite tunn, men den är jättegod. Den har bra bäska. Men Simba, ska du inte hoppa ner och så vi går ner, gå in istället. Lilla gubb. Sitter i solen och det är inget bra. Fan, så här kanske ska få en höjning alltså. Alltså jag gillar att den slinker ner så jävla lätt. Den här är riktigt nice att dricka. Jag gillar verkligen den här grapefruit-väskan i den här. Den är passionsfruktig, den har lite syrlighet. Men jag håller mig kvar på en 4, men det är en stark 4 alltså. En stark 4 utav 5. Det var allt för mig, tack för att du tittade. Ha det bra där hemma. Så ses vi igen på nästa avsnitt. Skål! Helt okej lacing också. Helt okej. Ja, Simba, ska du gå ner nu? Ja, lilla gubben, nu ska du gå ner. Försiktigt, försiktigt. Bra. Sådär. Spelerade benen, lilla gubben. Lilla gubben. Ja, gå in med dig nu. Ja, stackars haltande högerben.